Tjena hörni, välkommen till en ny video. Idag är det en lite speciell video för, jag spelar på min VR, men ja. Jag hoppas att ni gillar det, men jag ser bara på kortet för att komma i framtiden och sen ska jag spela i bakgrunden och sånt. Men nu har jag fancode om ni vill joina mig. Koden är BBB så 6B så 1, 2 så 6B så 12. Det är min fancode som jag brukar vara i. Och om ni ser att någon annan är där i med mig som heter videofilm så är det bara en av mina VR-kompisar som jag brukar spela med. Förlåt att jag har en hes röst. Oj, den kör infection. Men i framtiden tänker jag köra typ till exempel kanske minigames och alltså typ köra olika spel. Allting kommer inte vara om Gorilla Tag ju. Men om ni ser mig så ser jag ut så här. Jag heter Tom och jag har en Russian hat. Så men ja, den har inte värt det. Absolut inte värt det. Nej. Så jag har aldrig köpt den. Men ibland heter jag Golden, ibland heter jag Tom. Ibland har jag, alltså när jag har köpt den här så tänker jag på den rätt så mycket. Ja, och sen brukar jag också ha the top hat. Det är så där jag ser ut mig, därför ibland vill jag inte se att folk ska recognisa mig. Om ni ser vad jag menar, alltså. Men vet du det? Nej! Jag vet det. Ja, men vet det. Jag är jävligt positiv. Förlåt om det gör ni, men typ jag har en liten challenge för er som kollar på den här videon. Har jag en liten challenge för det är att vet det. Den här saken är om, kanske inte en challenge, men den här saken är till er som har en VR och har Gorilla Tag. Jag tänker typ imorgon, nej kanske inte imorgon, men typ på söndag, kanske imorgon, så kommer jag göra typ en sak där som man får bestämma vad jag ska göra som YouTuber. Vad jag ska göra en Discord-server. Men det får inte vara så här dåligt, till exempel typ ge mitt nummer. Absolut inte. Men liksom, alltså publicera mitt nummer och sånt. Men liksom, det får vara, typ gör en Discord-server så jag kan säga vad jag är och sånt. Och vet du det? Det som, alltså om man vill så får man bestämma vad jag ska göra i YouTube via YouTuber. Och som sagt, jag tänker inte bara spela via tiden ni ser den här så är det kanske 20 minuter tills, eller 30 tills jag publicerar en ny video. Därför men jag måste fortsätta att göra mina YouTube-videos. Det var väldigt länge sedan. Men jag vet inte. Ja, imorgon ska jag prova att göra en video med en av mina kompisar. Och jag vet inte. Jag tänker också prova olika Gorilla Tag fan-game-spel och sånt. Så jag tänker också fråga vad ni vill att jag ska göra. Men då får ni gå in på mitt TikTok också. Om ni vill bestämma det. Därför jag vet inte om man aktiverar kommentarer på YouTube ännu. Men vet du det. Ja, men jag tänker publicera en video om varje gång jag gör så här typ. Nu om ni vill vara med på en av alltså på typ den där challengen, den som vinner får bestämma vad jag ska göra på YouTube eller och sånt. Men det kommer vara 9 eller 8 personer med. Får det max vara 9 eller 8 personer. Får det, jag tänker fråga min svensk kompis han där och fråga om han vill vara med. Om han inte vill så är det 9, om han vill så är det 8. Men jag tänker publicera en video om det.
rätt så snart. Men jag kan ge er en tips på en challenge. En av dem kommer vara en minigame. Så jag blir på efter varje sån där. Så tänker vad heter det. Ja, men typ om det är en enkel att vinna så får man typ 2 points eller 1 point. Om man vinner en medium svår så får man 2 points. Och om man vinner en svår så får man 5 points. Jag vet, det är rätt så mycket. Men jag kan inte heller publicera mycket för skolan. Men på helgerna eller när jag är ledig till exempel på sommarlovet, då kan ni vänta. Då jag kommer att se lite videos. Men vet du det? För nu tänker jag bara publicera lite rena videos som jag tänker säga i framtiden och sånt. Och som jag sa förut, jag tänker också köra, vad heter det? Lite, vad heter det? Vet du det? Jag tänker också göra lite olika saker, olika spel. Men om ni som går i min klass, jag tänker inte säga några namn, jag vet inte om de vill det. Men till någon, om ni går i min klass och kollar på den här videon, fråga någon av killarna, någon lite av de kändare killarna i klassen som vet det, som har alltså som vet det, fråga han vad han tror att jag kommer spela i framtiden. Han kanske inte vet, men han kanske vet. Det var ett av hans favoritspel, men på min via då, det var när han fått prova den. Jag vet inte det. Ja. Det där var den där delen. Vad mer ska jag prata om? Ja. Jag har olika fancodes, men oftast är jag i B 12. Och oftast är jag i den koden. Plus, vet du det. Det kan självklart också vara några engelska i mitt sånt. Men jag tänker fortfarande göra ett svenskt intro. Vet du det? Och första gången jag kom dit, jag vet inte, det kommer självklart vara först, alltså, den kommer självklart, vet du det, göra videos på det, självklart, alltså. Jag kommer inte quit, det kommer ta rätt så länge, kanske, ni som verkligen gillar mina videos som jag doubt, alltså som jag inte tror. Ni kommer få se, alltså, olika saker och där först. Och ni kommer få se olika saker. Och ni som, om jag gör en Discord då, så kommer ni få se lite lik så när jag är i en kod och sånt. Och vad ska jag göra nu? Ja, nu ska jag nog bara chill. Alltså, nu ska jag jobba på nästa video nu. Ja, men det där var den här gången. Hej då!